Vi gick inte så på långt den här bossen som vi körde sist. Men då tänker jag att vi ska slå honom. Vi kommer till här. Ner så. Men ja. Men så. Jag styr den här som är med. Jag är dum ju, vet ju. Jag känner det här visst. Men jag var död. Men det är denna... Jag är inne på hur den här vanan spelas. Så när han kommer, det är då jag blir stressad. Så. Vad är han? Åh, han jobbar för att jag så. Man frågar någon och blir då. Jag kommer tillbaka. Det var att träna. Vad kan flytta sig med armarna?
oye, te va a dar el de la voz. ¡Ey! ¡Gracias! Vino a suba. O opa suba. Ok. Arrede. Hace una idea estresada de tú no le buscas en ese día, no yo no se va a decir Lumen. ¡Hello! Flingas una only de ha en bono de su rosca, se va a ti. Oh, de la ya, como eso. Pi, a ver, a ver, a ver. Te voy a escoger la regla. So what? Oh, and I'm there. Oh no! Jag kan bara stå så. Och när jag stå så skyn. Och nej, det här kan inte sluta bra. Det här kan inte sluta bra. Sluta bara tänka att jag ska upp så här. Men hur ska jag göra det här då? Jag ska ta ner sig. Men nej, åh, oh, nu fattar jag, okej. Okej. Åh nej! Nej!
Vad kommer jag att följa med på att lära på oss? Så. Jag måste säga att jag så. Säger jag så. Så. Vad är det här nu då? Vad är det? Åh, oh, det var ju öppningen till den. Oh! Nu ska jag äta sån liten längre. Och sen kanske jag ska flytta. Ovanligt att de åker åt höger istället. Ser jag om jag visar det? Okej. Jag känner att det går på 10 så är det lugnt. Jag börjar hata den här banan. Nej. Jag måste tajma. Så bra. Okej, nu vill jag hålla allihopa. Därför tror jag att vi ska ner. Och sen måste jag klara allting igen så här. Nej. Nu börjar det ju att det är svårt som helst. Därför är jag bara, nej. Nu kommer det nog börja hålla svett. Jag kommer inte ge stress om vad det är svårt. Nej, jag kan inte.
you did anything to that. Bye. Jag tycker inte om dem. De måste vara mitt liv. Men... Åh, oh, kan man bara se när jag skjuter att jag har varit lycklig? Man... Nej, men... Ska vi... Ja, vänta! Vad händer om jag har borta? Så är men... Den här banan kan ni inte... Den här banan ligger... Jag är inte med längre. Yes! Ingen mer skjutning nu. Åh, tack! Du återgår till den här! Den här gillar jag mer, för den här är lite för stor. Fattar du vad jag ska göra? Den fattar man ingenting, jag gör ju bara skjuter. Okej, vad händer nu om jag gör det? Vad händer för vinnan? Kan jag dö? Nej, se! Vänta! Fästa om jag dog på den! Helt! Oj, så man kan inte gå upp den. Jag tycker det är fel. Nej, men det här är bättre än att när man så sköt mig hela tiden. Det tycker jag faktiskt. Ja, just det. Man måste ju vara där. Alltså, de är ju osynliga varandra, det gillar man inte. Men... Jag måste... Såklart... Det är såklart att jag måste ju... Hoppa så. Hoppa så. Alltså, kom igen, just det! Jag börjar hålla på att bli galen. Jag hatar det här ljudet för mycket! Stopp! Hela gången! Vänta! Där! Varför ska man dö? Åh, det är för att öppna den här! Så jag har... Så vi måste... Det blir bra.
Du behöver någon annan. Det finns ingenting hemligt. Här kan inte helt hemligt hända. Jaså? Och sen går vi ner här för det finns inga hemligheter. Det är bara ett hak och det. Jag vet inte heller vad det är. Vet jag inte vad de är. Gå och kolla jag på YouTube. Men det här är ju lätt nu, jag vet ju hur man ska göra. Men vad ska du ha? Ser du inte så vilken vana det är? Det är hemligt om det är någon av dessa här hål, tror jag. Kanske inte här direkt. Oj, jag ska dö där faktiskt. Ingenting här direkt. Oj. Men jag vet inte om jag med detta. Like the whole thing, because I'm like, okay, I must have something to do. Oh, yes, I.